I en tidigare film så visade vi lite grann hur Bengt vill att vi assistenter ska göra när det ringer en telefonförsäljare. Och i denna film så ska vi visa ett annat sätt att göra detta på. Tidigare idag så ringde det en telefonförsäljare från Svenska Dagbladet, va? Ja, nu Och vi spelade in detta och det lät så här. Ja, jag ringer från Svenska Dagbladet. Är det Bengt jag pratar med? Detta är ett automatiskt meddelande från... Var det Telia? Va? Ja. Från Telia. Denna telefon är tyvärr avstängd. Ditt samtal kommer nu att avslutas. Hallå? Hallå? Jag lägger inte på. Ska fortsätta? Detta är ett automatiskt meddelande ifrån Telia. Denna telefon är tyvärr avstängd. Ursäkta, jag hör att ni är där. Ditt samtal kommer nu att avslutas. Hallå? Hallå? Detta är ett automatiskt meddelande från Telia. Det är bra. Väldigt bra. Tack.